det som annars framgår av alla anstövning, det är att det vittgöra lökman och landstyrelsefolk och kanske en personlig utspytling. Så blir alltid affärer tommarsk, längt och tommarsk. Man ser att det flöjer aldrig någon fyr från anstövning. Och det är fyra vittgöra malen som vittgöra landstyrelsefolk och aldrig någon. Och här så för halter man för längt och tommarsk. Och jag skiljer kanske vad man gör till. Det visar kanske att det är råalöse och det är hjälparlöse som är i anstövning. Så man inte uppskott här själv att komma vid, vad ska man så göra? Ett halvt förståttlagar samman Arne kom in tingsalen. Hur så näck uppskott över samgången annarkort lagt fram här i Løgtingen, och anstøva lagt fram här i Løgtingen, eller vi ute vid med andra landsfonden och öron kan det alla göra. Och kan kosta uppskott. Jag vet inte om folk som håller sig fast. Alltså hvis allt var joggnu för så kostar det 1,6 miljard. 1,6 miljard. Men man lät mig att sätta pennan och säga okej, vi ser på 1,2 miljard. Och hur ska man göra en fortsättning? Ta med lova 1,2 miljard och i uppskotten Løgtingen av landsfonden är sannes. Och har det bara för land och kommuner och kostnader ner. Det märker alltså att man skulle komma ut med en stor underskott. Och i allra bästa tojen. Tar man följa för att faktiskt det tar man inte. Tar man göra fortsättande uppskott, här allt det som man sagt med att göra inte vi fortsättande uppskott. Så det blir det till. Det tar man helt inte. Så jag skiljer väl att man inte har 8 brötekuppskott för det första för och minutoj i Løgtingen. Hur kan man komma vid? Det blir helt enkelt inte till. Men någonande kan ansvara så går är kvar för nog så nekva uppskotten av samgången. Kan ske så nekva uppskott. Till fler att vi nu gå. Skalt mig vet vi själva inte är samt då. Tack för forskningen.